Här sitter Scandia Cup deltagarna väntar på priser. Har det gått bra idag då? Blandat. Har det gått bra? Har det gått bra? Nej. Ja. Ja, har det gått bra? Du är för gammal. Gått bra? Härligt. Nej. Härligt. Har det gått bra? Nej. Jo. Ja. Nej. Ja. Ja, härligt. Då kör vi igång. Tack. Tack för mig. Tal av Ebba Moberg. Ja, jag vill tacka både Emma och Ella för en trevlig runda idag. Tacka barnpersonalen för en fin vardag, fast det var lite regn och tråkigt, men gick bra ändå. Tacka tävlingsledning för att jag kan ha bra, väl anordnat mina priser. Tack. Applåder. Vad kul att spela med Theodor och Dennis då, och för banan är fin och för en bra tävling. Ja. Tackar allihopa. Ja, ha bra. Ha en ny man. Slängs första tacktal någonsin. Nej, det är så. Hon vann i fjol. Vann i fjol också. Men då glömde ni bort att jag skulle hålla. Ja, precis. Då blir det första nu då. Ja, men jag vill tacka de som jag gick i bollen med, Ebba och Ella. Och så med tävlingsledningen och ja, andra. En fin bana kanske. Bra. Med damer och herrar, vi ser en kille som heter William Wallén här, hans första tack då. Ja, jag vill börja med att tacka Lukas Kalle som jag gick med idag. Sen vill jag tacka tävlingsledningen för bra tävling. Och så vill jag tacka banpersonalen, eller banarbetarna, för en fin bana. Han var ute och klippte grinerna åt er då. Bra. Tack tal då. Ja, jag vill tacka dem jag gick med, Hanna och Klara. Ja. Och tävlingsledare och banarbetarna. Bra. Här ser vi hela gänget som varit och tävlat Scandia Cup. Har haft det bra då? Ja. Strålande. Är ni bäst i golf? Nej. Ska ni bli bäst i golf? Ja. Härligt. Då kör vi. Grattis. Tack.